Här i skogen syns knappt några spår längre av det som hände en vinterkväll 1944. Kriget kom närmare Sörmland än någonsin tidigare. Det var en kuslig natt det där. Jag kommer så väl ihåg den. Det kom meddelande från Strängnäs på telefon att det var ryska flygplan över Mälaren som var på väg in. Vanja arbetade på telefonstationen i Eskilstuna. Hon ansvarade för att slå på flyglarmet om fiendeflyg kom in över staden. Jag stod och höll handen på den för att kunna trycka av om det skulle komma in någonting över Eskilstuna. Hon var 19 år och arbetade sin första natt. Bara hon och en yngre kollega var i tjänst. Jag minns fortfarande hur det kändes i kroppen. Vad rädd man var att det skulle hända någonting. Och sen hur de sa att de hade vänt och vad skönt det var när de vände. Men det var ju obehagligt också när de släppte av bomberna. Ett 30-tal bomber föll över Mälardalen, flera av dem i närheten av regementet i Strängnäs. Här låg unga män inkallade för beredskapstjänst. Här utbildades de för att kunna försvara landet. Sverige ville hålla sig utanför kriget, men det märktes att det pågick runt omkring. Tore var pansarfurir. Vi fick ju jaga omkring utefter gränserna. Vi var nere i Halland och vi var i Värmland och vi var i Dalarna och på Gotland. Jag överhuvudtaget skulle visa upp våra fruktansvärda pansarfordon. Tyska soldater åkte tåg genom Sverige. De skulle på ledighet från ockupationen i Norge. Vapen och krigsmaterial fraktades också åt Nazityskland. Tore och hans kollegor fanns längs vägen. Om tyskarna gjorde någonting som var hotfullt för oss, till exempel i Dalarna eller Värmland, eller speciellt i Värmland, ja, då fick vi åka dit och se ännu värre ut. Men den 22 februari 1944 var Tore hemma på regementet i Strängnäs. Det var kväll när han gick över kaserngården. Då hörde vi en motorbuller, flygplansbuller. Det kom närmare och närmare och sen så småningom så var det alldeles i närheten. Och rätt sen var så började det på... Nej, nu störtar kräket. Så vi slängde oss ner där i snömodden och då small det upp i skogen. Det var en bomb. Ja, de bombade oss. Och hur i hela friden låg det där till? Jo, det var ryssarna som bombade. De bombade ju i Stockholm och ute på öar ute i skärgården. Det var läbbet. Fönsterrutor splittrades, träd och byggnader förstördes. Några skadades, men ingen dog. Bomberna hade kyrilliska bokstäver, men Sovjet förnekade att de låg bakom. Kanske hade de flugit fel, trott att de var över Finland. Eller var det en varning för att Sverige inte skulle hjälpa Finland eller Tyskland i kriget? Samtidigt satt en sovjetisk spion fängslad i Stockholm. Han släpptes fri strax efter.
Än idag är det ett mysterium. Varför föll bomberna 1944? I Strängnäs finns minnet av bomberna kvar. Som här i en liten Läkerolask. Kanske ligger fler rester kvar där ute i Mälarens djup. Ett spår av den natt då kriget kom nära.